Konceptet bara green fries är egentligen väldigt simpelt. Det är handskuren ekologisk, närodlad pommes. Potatisen då köper vi av en bonde som odlar till oss. Och från början så testar vi kanske 20-30 olika sorter för att få fram den absolut bästa. Vi öppnar dörren så ser vi liksom vår åker, vi kan se våra örter. Så man är alltid nära till dem. Ja, vi kan liksom gå ut och kolla och lukta och känna och se att det verkligen är någonting. Det är inte någonting som kommer långt i vägen. Har man bara råvar så blir den bra superlukt. Ja, precis. Vi är lite av kontrollfreaks. Att vi vill verkligen ha koll liksom, från jorden till det att vi delar ut pommesen och ger pommesen till gästen. Nu är det liksom goda jävla pommes med dipporna tillbehöret. Det är egentligen konceptet med green fries.